Välkommen till vår språkövningskanal. I den här videon kommer vi att förbättra våra lyssnings- och talfärdigheter genom olika vardagliga samtal. Engelska undertexter är tillgängliga och du kan enkelt växla till ditt lokala språk med hjälp av funktionen för automatisk översättning i YouTube-inställningarna. Låt oss öva våra språkkunskaper tillsammans varje dag. Lektion 1. Bucket list-äventyr. Hej Anna, jag har precis hört talas om denna otroliga vandringsled i bergen. Det låter fantastiskt. Jag lägger definitivt till det i min lista över platser att besöka. Du kommer inte bli besviken. Utsikten ska vara hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är så uppfriskande. Absolut. Dessutom är det ett utmärkt sätt att koppla bort från liv och rörelse i det dagliga livet. Ja, jag tycker att spendera tid utomhus verkligen hjälper till att rensa mitt sinne. Samma här. Har du några andra platser på din bucket list? Det gör jag. Jag vill besöka Grand Canyon och se solnedgången där. Det är ett fantastiskt val. Solnedgångens färger måste vara fantastiska mot kanjonen. Exakt. Jag har sett bilder och det ser ut som en tavla. Har du varit där? Inte än, men det är definitivt på min lista också. Jag vill uppleva storheten personligen. Du borde planera en resa. Det finns också bra vandringsmöjligheter i det området. Det är sant. Kanske kan vi organisera en gruppresa och utforska tillsammans. Jag älskar den idén. Det skulle vara kul att dela dessa erfarenheter med vänner. Definitivt. Äventyr är alltid roligare med vårt sällskap. Lektion 2. Livsmedelsdag. Hej Anna, jag ska till affären senare. Behöver du något? Visst. Hur mycket mjölk behöver du? Bara en liter räcker för mig. Jag gillar min spannmål med mjölk på morgonen. Det låter bra. Jag föredrar vanligtvis mandelmjölk. Den har en fin smak. Mandelmjölk är utsökt. Jag har provat det i smoothies och det är jättebra. Ja, det ger en fin krämighet utan att vara för tung. Behöver du några andra livsmedel? Jag borde ta lite frukt och grönsaker också. Färska råvaror är viktigt. Absolut. Jag planerar att göra en sallad den här veckan. Vad sägs om dig? Jag funderar på att göra en stekpanna med massor av färgglada grönsaker. Det låter hälsosamt och levande. Har du en favoritgrönsak att inkludera? Jag älskar paprika. De lägger till en fin krunk och sötma. Paprika är jättebra. Jag tycker också om att lägga till broccoli för dess konsistens och näringsämnen. Bra val. Jag ska se till att plocka upp några. Provar du några nya recept? Ja,
Jag hittade ett nytt pastarecept som använder zucchininudlar istället för vanlig pasta. Det låter intressant. Jag har hört zucchininudlar är ett bra lågkolhydratalternativ. Det är de verkligen. Det är ett roligt sätt att ändra traditionella pastarätter. Jag kanske måste prova det. Låt mig veta hur det blir när du gör det. Jag ska. Och om du hittar några nya recept, dela dem med mig också. Definitivt. Matlagning är alltid roligare när vi delar idéer. Lektion 3. Att komma ikapp. Hej Anna, det var ett tag sedan. Hur har du mått? Hej John, jag har varit jättebra. Vad sägs om dig? Några spännande nyheter? Jag har precis kommit hem från en weekendresa till kusten. Det var uppfriskande. Det låter fantastiskt. Jag älskar stranden. Vad gjorde du där? Vi utforskade strandlinjen, badade och provade till och med några lokala skaldjur. Färsk skaldjur är bäst. Hade du en favoriträtt? Definitivt. Musselhovden var otrolig. Den var så krämig och smakrik. Jag kan nästan smaka på det. Jag har velat prova att göra musselhovder hemma. Det är en bra idé. Matlagning kan vara ett roligt sätt att återskapa dessa minnen. Exakt. Vad sägs om dig? Har du plockat upp några nya hobbyer på sistone? Ja, jag har börjat lära mig surfa. Det är utmanande men så roligt. Surfning låter spännande. Har du lyckats fånga några bra vågor? Några. Det kräver övning, men det känns fantastiskt när du äntligen rider en. Jag slår vad. Det måste vara ett bra träningspass också. Går du ofta? Jag försöker åka varje helg när vädret tillåter. Det är min nya favoritaktivitet. Det är inspirerande. Jag borde följa med dig en dag. Det låter som en blast. Absolut. Jag skulle gärna vilja ha en surfkompis. Låt oss planera en dag på stranden tillsammans. Lektion 4. Kulinariska äventyr. Hej Anna! Jag har funderat på mitt nästa matlagningsäventyr. Det låter spännande. Vad är nästa på din matlagningsäventyrslista? Jag vill prova att göra hemlagad pasta från grunden. Jag har hört att det är riktigt givande. Det är en fantastisk idé. Färsk pasta smakar så mycket bättre än köpt i butik. Exakt! Jag har sett några videor och det ser ut som en rolig process. Har du en specifik typ av pasta i åtanke? Jag funderar på att göra fettuccine. Det passar bra med krämiga såser. Fettuccine Alfredo är en av mina favoriter. Planerar du att göra såsen också? Ja, jag vill göra en klassisk alfredosås med smör, grädde och parmesanost.
Det låter läckert. Du bör också överväga att lägga till lite vitlök för extra smak. Bra idé! Vitlök förbättrar alltid smaken. Har du någonsin gjort pasta förut? Jag gjorde det en gång, och det var lite utmanande men så värt det. Smaken var otrolig. Jag kan föreställa mig. Har du några tips för en nybörjare som jag? Definitivt. Se till att knåda degen väl och låt den vila innan du rullar ut den. Tack för råd. Jag kommer ihåg det. Vill du följa med mig på matlagningssessionen? Jag skulle gärna vilja. Det ska bli kul att laga mat tillsammans och dela lite skratt. Fantastiskt. Jag ser fram emot vårt kulinariska äventyr. Lektion 5. Kraften i självreflektion. Hej Anna, har du någonsin tänkt på fördelarna med självreflektion? Absolut. Jag tycker att det är oerhört värdefullt för personlig tillväxt. För mig hjälper det med att identifiera mönster i mitt beteende och tankar. Det är en bra poäng. Att känna igen dessa mönster kan leda till meningsfulla förändringar. Exakt. Ibland inser jag att jag reagerar på samma sätt i olika situationer och det är ögonöppnande. Ja, det är som en spegel som speglar våra vanor, både bra och dåliga. Har du en specifik metod för självreflektion? Jag gillar att skriva mina tankar regelbundet. Det hjälper mig att bearbeta mina känslor och erfarenheter. Journalning är ett fantastiskt verktyg. Jag har hört att det också kan förbättra mental klarhet. Definitivt. Att skriva ner saker gör att de ofta känns mer hanterbara. Jag har funderat på att starta en tacksamhetsdagbok. Jag tror att det kan förändra mitt perspektiv. Det är en underbar idé. Att fokusera på det du är tacksam för kan förbättra ditt allmänna humör. Jag har märkt att när jag reflekterar över positiva stunder balanserar det de tuffa tiderna. Absolut. Det handlar om att hitta den balansen och vara snällare mot oss själva. Jag håller med. Självreflektion kan vara ett kraftfullt sätt att odla självmedkänsla. Exakt. Låt oss åta oss att reflektera oftare och dela våra insikter med varandra. Jag skulle älska det. Det kommer att vara ett bra sätt att stödja varandras tillväxt. Lektion 6. Morgonmissöden. Morgon. Anna, sov du bra? Hej John. Ja, men det finns ett problem. Åh nej, vad hände? Jag vaknade och upptäckte att det inte fanns något varmt vatten. Det är frustrerande. Har du kollat om värmaren fungerar? Det gjorde jag. Det verkar som om det är trasigt. Jag kan behöva ringa en rörmokare. Det låter som en bra idé. Det är inte kul att börja dagen utan en varm dusch. Exakt. Jag såg verkligen fram emot det. Vad sägs om dig?
Hade du en bra natt? Det gjorde jag, men jag vaknade tidigt på grund av bullret utanför. Åh nej, vad hände? De gjorde en del byggnadsarbeten i närheten. Det var ganska högt. Det är irriterande. Det är svårt att slappna av med allt detta ljud. Det är det verkligen. Jag försökte dränka det med musik, men det hjälpte inte mycket. Jag kan föreställa mig. Ibland är det bara bäst att omfamna kaoset. Det är sant. Kanske borde jag investera i några bra öronproppar till nästa gång. Det är en smart idé. Det kan göra stor skillnad i din sömnkvalitet. Visst, och när jag äntligen får min varma dusch kommer jag att må mycket bättre. Absolut. Låt oss hoppas att rörmokaren kan fixa mitt problem snabbt också. Håller tummarna. En bra start på dagen gör allt bättre. Lektion 7. Högteknologiska hjul. Hej Anna, har du sett de senaste elbilsmodellerna? Hej John, ja. Jag såg en presentation om dem. De ser otroliga ut. Jag vet. Rätt. Tekniken är bara häpnadsväckande. Vilken fångade ditt öga? Den med den självkörande funktionen. Tänk dig att bara koppla av medan bilen kör sig själv. Det skulle vara fantastiskt. Men tror du att det är säkert att lita på att en dator kör? Det är en bra poäng. Det finns fortfarande vissa farhågor om tillförlitlighet. Vad tycker du? Jag tror att det kan vara säkert med rätt teknik och testning. Dessutom kan det minska olyckor. Visst, men hur är det med det roliga att köra? Jag älskar känslan av att ha kontroll. Jag förstår det. Det är något spännande med att köra en högpresterande bil. Exakt. Har du någonsin kört en bil med avancerade funktioner som körfältsassistans? Ja, jag provade nyligen. Det var fascinerande hur det försiktigt styrde tillbaka in i körfältet. Wow, det låter coolt. Jag skulle gärna uppleva det. Tror du att du skulle köpa en? Om jag hade budgeten skulle jag definitivt göra det. Då är som en glimt in i framtiden. Visst. Jag undrar hur bilar kommer att se ut om 10 år. Några förutsägelser. Kanske flygande bilar. Eller bilar som kan kommunicera med varandra för att undvika trafik. Det skulle vara fantastiskt. Tänk dig att aldrig fastna i en sylt igen. Och tänk på miljöpåverkan. Renare bilar kan verkligen hjälpa vår planet. Absolut. Det är spännande att tänka på hur teknik kan förändra våra liv. Jag kan inte vänta med att se vilka innovationer som kommer härnäst i fordonsvärlden. Lektion 8. Kraften i CV. Hej Anna, jag läste om vikten av att ha ett starkt CV. Hej John, det är ett bra ämne.
Tror du att det verkligen gör skillnad? Absolut. Ett välutformat CV kan fånga en arbetsgivares uppmärksamhet direkt. Jag håller med. Det är som ditt första intryck på papper. Vad tycker du bör inkluderas? Viktiga färdigheter och erfarenheter är avgörande. De bör visa vad du kan ta med till jobbet. Ja, och jag tycker att formatering också är viktigt. En ren layout gör det lättare att läsa. Definitivt. Om det är rörigt kanske arbetsgivaren inte ens läser det. Har du någonsin hjälpt någon med deras CV? Jag hjälpte en vän förra månaden. Vi fokuserade på att lyfta fram hans prestationer. Det är smart. Fick han några intervjuer efter det? Det gjorde han. Han blev kallad till 2 intervjuer, vilket är fantastiskt. UAU. Det är imponerande. Jag tycker att det är viktigt att skräddarsy ditt CV för varje jobb också. Exakt. Det visar att du verkligen är intresserad av den specifika positionen. Och det låter dig betona de mest relevanta upplevelserna. Rätt! Har du någonsin uppdaterat ditt CV nyligen? Det gjorde jag faktiskt. Jag lade till mina nya färdigheter från de onlinekurser jag tog. Det är jättebra. Kontinuerligt lärande är nyckeln på dagens arbetsmarknad. Det är sant. Tror du att följebrev fortfarande är nödvändiga? Jag tror att de kan lägga till en personlig touch och förklara din motivation. Ja, det är en chans att berätta din historia utöver bara fakta i ditt CV. Exakt! Det handlar om att sticka ut i det konkurrenskraftiga jobblandskapet. Jag undrar hur många som faktiskt tar sig tid att göra sina CV perfekta. Det är förvånande. Många underskattar dess betydelse. En liten ansträngning kan gå långt. Lektion 9. Historiens hjältar. Hej Anna! Jag läste om Harriet Tubman och hennes otroliga resa. Hej John. Hon var en anmärkningsvärd kvinna. Vad tyckte du var mest inspirerande? Jag älskar hur hon ledde så många människor till frihet, precis som en hjälte från antiken. Det är sant. Det påminner mig om hur Moses ledde israeliterna ut ur Egypten. Exakt! Båda siffrorna visade enormt mod och ledarskap i svåra tider. Tror du att deras berättelser fortfarande inspirerar människor idag? Absolut! De lär oss om motståndskraft och kampen för rättvisa. Jag håller med. Det är fascinerande hur deras handlingar förändrade historiens gång. Ja, Harriet Tubmans ansträngningar var avgörande i den underjordiska järnvägen. Moses då? Hans berättelse är central för många religioner och kulturer. Rätt! Han symboliserar befrielse och hopp för många människor. Hur tror du att vi kan tillämpa deras lärdomar i våra liv idag? Vi kan stå upp för det som är rätt och hjälpa dem i nöd.
precis som de gjorde. Det är ett kraftfullt budskap. Det handlar om att göra skillnad, oavsett hur liten den är. Exakt! Varje handling av vänlighet kan skapa en ringeffekt i våra samhällen. Tror du att berättande spelar en roll för att hålla deras arv vid liv? Definitivt! Att dela sina berättelser hjälper till att utbilda andra och inspirerar framtida generationer. Jag älskar hur berättelser kan överbrygga klyftor mellan olika kulturer och tidsperioder. Ja, det påminner oss om vår gemensamma mänsklighet och de kamper vi har övervunnit. Det är viktigt att hedra dessa figurer och lära av deras resor, tycker du inte? Absolut! Deras mod bör motivera oss att vara modiga i våra egna liv. Lektion 10. Upptäcktsresan. Hej Anna! Jag har funderat på resan för att hitta sin passion. Hej John, det är ett intressant ämne. Vad fick dig att reflektera över det? Jag läste om hur människor ofta kämpar men så småningom hittar sitt sanna kall, som Ellen. Jag älskar Ellen. Hennes resa till framgång visar att uthållighet lönar sig. Exakt! Det är en påminnelse om att utmaningar kan leda till något fantastiskt i slutändan. Tror du att alla har en unik passion som väntar på att upptäckas? Jag tror det. Ibland tar det bara tid och utforskning att avslöja det. Det är sant. Vad tror du är några sätt att upptäcka våra passioner? Att prova nya aktiviteter eller volontärarbete kan öppna våra ögon för nya intressen. Bra idé. Jag har lärt mig så mycket av att delta i workshops och klasser. Ja, att träffa nya människor under dessa upplevelser kan också inspirera oss. Tycker du att det någonsin är för sent att hitta en ny passion? Inte alls. Många upptäcker nya passioner senare i livet och trivs. Jag beundrar det. Det visar att tillväxt och förändring kan ske i alla åldrar. Exakt. Det handlar om att ha ett öppet sinne och vara villig att ta risker. Vad sägs om misslyckande? Hur spelar det för att hitta våra passioner? Misslyckande kan vara en språngbräda. Varje bakslag lär oss värdefulla lärdomar. Jag håller med. Det bygger motståndskraft och hjälper oss att förfina våra mål på vägen. Och kom ihåg, ibland är själva resan lika viktig som destinationen. Ja, det handlar om att njuta av processen och lära sig om oss själva. Att hitta din Ellen kan vara utmanande, men belöningen är definitivt värt det. Lektion 11. Musikens magi. Hej Anna! Jag lyssnade precis på Händels Messias och det blåste mig iväg. Hej John, det är en klassiker. Visste du att den gjorde sin debut i London 1743? Ja, jag läste att den var förberedd för Londonscenen av Handel själv. Exakt.
Hur han kombinerade orkestern och kören är helt enkelt magnifik. Vad är din favoritdel av Messias? Jag älskar halleluja, refrängen. Det är så kraftfullt och upplyftande. Det är det verkligen. Energin i det sticket får dig att känna för att fira. Har ni sett den framföras live någon gång? Inte än, men jag skulle gärna vilja. Det är något speciellt med levande musik, tycker du inte? Absolut. Atmosfären är elektrisk och du kan känna känslorna i rummet. Spelar du några musikinstrument? Jag spelar piano. Det är ett bra sätt att uttrycka mig och slappna av. Det är underbart. Jag har alltid velat lära mig ett instrument. Några tips? Börja med något enkelt, som ukulele. Det är roligt och enkelt att plocka upp. Det låter jättebra. Kanske ska jag ge det ett försök. Komponerar du din egen musik? Jag dabbar lite. Det är ett roligt sätt att experimentera med melodier och rytmer. Det är fantastiskt. Jag beundrar alla som kan skapa musik. Det känns som magi. Det är det verkligen. Musik har ett sätt att ansluta människor över kulturer och tid. Jag håller helt med. Det kan väcka så djupa känslor och minnen. Och evenemang som föreställningar kan skapa en gemensam upplevelse som är oförglömlig. Visst, jag tror att Messias har en sådan tidlös kvalitet som resonerar med alla. Lektion 12. Konsten att skapa atmosfär. Hej Anna, jag har experimenterat med ljus för att skapa en lugnande atmosfär hemma. Hej John, det låter härligt. Vilken typ av dofter använder du? Jag använder lavendel och vanilj. De hjälper verkligen till att slappna av sinnet. Det är bra val. Har du funderat på att lägga till färger till ljusen också? Ja, jag läste att färger kan påverka humöret. Vilka färger tycker du fungerar bäst? Jag tycker att mjuka blå och gröna är lugnande, medan varma gula kan vara glada. Det är intressant. Jag har sett ljus i livfulla färger, men jag tänkte aldrig på deras effekter. Rätt. Varje färg kan skapa en annan känsla. Har du provat att göra dina egna ljus? Inte än, men jag skulle gärna vilja. Det verkar som ett roligt och kreativt projekt. Det är det. Du kan anpassa dofter och färger för att matcha ditt humör eller inredning. Vilka material behöver du för att komma igång? Bara lite vax, vekar, eteriska oljor och färgämne. Det är ganska enkelt. Låter genomförbart. Jag kanske bjuder in några vänner till en ljusfest. Det är en fantastisk idé. Det kan vara ett roligt sätt att binda och skapa något tillsammans. Exakt! Dessutom kan alla lämna med ett unikt ljus att njuta av hemma.
Och det är ett bra sätt att anpassa ditt utrymme med dofter och färger du älskar. Jag kan redan föreställa mig hur mysigt det skulle kännas. Har du några favorittips för ljustillverkning? Börja med små partier och experimentera med olika kombinationer av dofter och färger. Bra råd. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag börjar mitt ljusäventyr. Jag kan inte vänta med att höra hur det går. Att skapa din egen atmosfär kan vara så givande. Absolut. Det handlar om att hitta vad som får dig att känna dig lugn i ditt utrymme. Lektion 13. Shoppingstrategier. Hej Anna! Vad finns på vår inköpslista idag? Hej John, god morgon. Vi behöver färska råvaror och några mejeriprodukter. Låter bra. Har du några specifika frukter eller grönsaker i åtanke? Jag tycker att vi borde få lite äpplen och spenat. De är båda riktigt friska. Bra val. Finns det några andra grönsaker du vill lägga till? Vad sägs om morötter? De är mångsidiga och kan användas i många rätter. Perfekt! De är också bra för mellanmål. Hur är det med mejeri? Vi borde få mjölk och yoghurt. De är bra källor till kalcium. Håller med. Föredrar du vanlig yoghurt eller grekisk yoghurt? Jag älskar grekisk yoghurt. Den är tjockare och har mer protein. Vad sägs om dig? Jag gillar båda, men grekisk yoghurt är min favorit till frukost. Det är ett hälsosamt val. Lägger du vanligtvis något till din yoghurt? Ja, jag gillar att lägga till frukt och lite honung. Det gör det så gott. Jag brukar lägga till granola för lite krunk. Har du provat det? Jag har. Det är en bra kombination. Vad mer ska vi inkludera i vår lista? Vi kanske behöver lite snacks. Vad sägs om nötter eller fullkornskakor? Det är en bra idé. De är friska och perfekta för dig som är på språng. Exakt. Det är trevligt att ha näringsrika alternativ tillgängliga. Glömmer vi något annat? Kanske lite bröd eller pasta? Ja, vi behöver definitivt bröd till smörgåsar. Pasta är bra för snabba middagar. Perfekt. Det verkar som om vi har en väl avrundad inköpslista. Verkligen. Låt oss se till att kontrollera eventuella försäljningar medan vi är där. Bra tänkande. Det är alltid trevligt att spara lite pengar när du handlar. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla, dela och gå med i vår kanal. Ditt stöd hjälper oss att skapa mer bra innehåll.